Hejsan! Idag tänkte jag göra en mission inspiration för februari månad. Och det är tema lite steampunk. Jag har plockat fram lite vad jag tror passar in i de olika stegen. Vi skulle först täcka vår sida med litet silkespapper. Eller text och tidningstryck. Jag har lite här som jag tänkte använda mig av. Jag sparar ju på alla småbitar från andra sidor jag gör. Så jag tänkte nu ska jag verkligen gräva i den högen. Och sen så skulle man ha lite annat metall och så här. Fina bär. Titta, steampunk gears. Mechanicals. Och ett av de här inspirationsorden var mechanical. Så den ska jag använda. Färgerna, det är brunt, rött och orange. Så jag tänkte äntligen skulle jag använda Moon Shadow Mist. Och det är burnt amber. Och Moon Shadow, det är ju alltid bruna toner med ett stänk, ett glitter av det som syns på etiketten. Det här är lite, alltså, lite åt det röda hållet. Så tänkte jag vara bra. Men för att förstärka det röda så tänkte jag ta Starburst. Och så heter den. Så blandar jag de två. Och sen så var det lite stenciler. Den heter Industrial, den från Tim Holtz. Så det skulle man väl också kunna använda sig av. Och den tycker jag om. Sen skulle man ha texture paste. Och man ska blanda ut den med någonting. Och jag har en som är lite grönaktig. Akrylfärg. Och så har jag Fina Bärs patina effekt i mässing är det. Sen tänkte jag använda texture paste, clear crackle. Jag använder ju sällan crackle. När vi har våra träffar nere i butiken så känner jag att det tar för lång tid, för det blir bäst krackelering om man låter det lufttorka. Jag tänkte nu skulle jag ju kunna använda det när jag är här hemma. Och i och med det är clear så kommer färgerna att ju synas skarpa, om ni förstår vad jag menar. Hade jag använt en vit texture paste så hade ju det dämpat ner de här metallfärgerna. Så det var min plan i alla fall. Sen har jag lite utstansat. Jag tror att det är från Cherry Lynn. Jag är inte säker på det. Men det är i alla fall i kardstock. Kugel och sånt, och det har jag färgat in med de här. En gammal föregångare till Fina Bärs vax. Den fungerar fortfarande jättebra. Sen skulle man ha lite snöre. Och sen har jag lite små tunna kugghjul i metall. Sen skulle man ju ha en focal point. Så jag har plockat fram La Blanche Steampunk. Jag klipper inte i dem än, utan jag funderar på vad som passar bra när jag är klar. Se på baksidan. Snygg färg. Och den är jag jätteförtjust i. Den passar kanske inte så bra i dagens färgtema. Och sen så ska jag jobba på min lilla
papper som jag sen klistrar in i mitt album som jag har för bara Mission Inspiration. Lite från förra året. Det är roligt och se månaderna passerar snabbt. Och här kommer jag till att limma ner min sida för idag. Jag kom till att spela in på sån här snabbinspelning. Och skriva lite information på skärmen om det behövs. Då startar jag.